Idag så ska vi diskutera två av de 13 förslag som de borgerliga partierna la redan vid budgetfullmäktige i höstas, nämligen att lägga ut stora delar av den kommunala verksamheten till marknaden. Då avslog fullmäktige förslaget och jag hoppas verkligen att utfallet blir detsamma idag. I motionerna som vi har på bordet vill man alltså lägga ut städverksamheten till marknaden och också utreda den strategiska IT-funktionen för samma syfte. Det här är förslag som naturligtvis oroar medarbetarna väldigt. Inte heller kommer förslagen, om de genomförs, att garanterat gynna kommunen som organisation eller det lokala näringslivet. Utan sannolikt så blir det nationella eller internationella storbolag som i så fall drar vinstlotterna. Det här är också verksamheter som om de outsourcas svårligen kan återtas i kommunal regi. Lagt kort ligger. Och förslagen visar tydligt vad som kommer att hända om vi får en borgerlig majoritet efter valet i vår kommun. Och vi har tidigare hört redan i diskussionen att det här är ideologiskt drivna motioner från L. Och jag vill säga att Socialdemokraterna säger tydligt nej till dem.